Ja, då är våren här och detsamma gäller för fotbollssäsongen. Vi är här vid Skå för att kolla hur herrarna förbereder sig inför säsongen och vad de ska göra för att höja sig ytterligare ett snäpp. Skå IKs herrar kom näst sist i Division 7 förra säsongen. Vi har pratat med Robert Svensk om vad han tror är anledningen till det. Intresset dalnade under säsong. Svårt att få upp full trupp och skador och sjukdomar, och ibland fick man ställa upp med det man fick tag i, så att säga. Förra året var ganska ung trupp och väldigt tunn trupp. Så att det var ju, ja, det kanske var 12 stycken per match. Och du behöver ändå ha många avbytare för att orka en hel match. Spelet blir ju därefter när du inte orkar, så att säga. Men nu har vi visat att vi har en stor trupp och en stark trupp. De har spelat 2 träningsmatcher i år och vunnit ganska övertygande. Mm. Vad är målsättningen för kommande säsongen då? Målsättningen i år har jag sagt, eller laget säger topp 3. Och det kan det bli. Det får vi se. Vi har fått in väldigt mycket nytt folk i truppen. Och en stor trupp som vi inte hade förra året. Vi är runt 30 herrar just nu. Du säger... Du har fått in nya spelare. Är det, hur ser truppen ut? Är det många nya unga eller är det äldre? Jag har fått in. Det har kommit tillbaka äldre spelare över 30 års sträcket då, som har familj och grejer som vill varva ner i divisionen. Så att det är många som har haft division 2 rutin, division 3 och högre då än 7an. Och då skapar det en ganska bra balans med yngre och de äldre. De äldre går för rutinen och kan förklara för de yngre hur de, vad man kan tänka på medan de yngre står för orken i 90 minuter. Är det något du vill tillägga som du tycker folk bör veta eller något meddelande du vill dela med dig av? Jag tror att många kommer bli överraskade av årets herrlag i KIK med kvaliteten som är i laget som har tillkommit och de unga som finns kvar. Vi har många 0-0 eller 0-1 som kör och de tillför energi och de har fått en riktig boost av att de äldre har kommit in nu i år. Så att jag tror det kan bli en chock inom situationstecken att se nya skå här långt.